Vi är Spelskaparna. Välkommen till Spelskaparna, podcasten om personerna bakom spelen. Och gäst idag är ingen mindre än Per Fornander som är vd på Carry Castle, som är en indiespelstudio som nyligen har släppt early access-spelet Source of Madness, som är ett galet roguelike i en, jag tycker det känns, för mig känns det väldigt mycket death metal i spelform på något sätt, med procedurellt genererade monster och massa andra spännande saker. Välkommen Per. Tack. Köper du death metal-tolkningen av ett spel? Jag skulle säga av de två hoodies som jag designat för spelet och så har minst en av dem blivit så kallad death metal-hoodie. Så att någonting är nu på spåret. Jag tänker Diablo och Gryttinessen, och det kanske också är på väg från, eller kommer från death metal-hållet, tänker jag. Ja, men definitivt. Så är det väl. Det är väl liksom gemensamma influenser som typ... Nu tappar jag namnet här, men vad heter den här författaren, amerikanska skräckförfattaren? H.P. Lovecraft. Ja, precis. Har det varit en influens för er, eller? Det kan man säga. Och ett tag så var det är fortfarande, men var också mycket Mike Mignola, som också inspirerade av Lovecraft rätt mycket. Som är en väldigt känd amerikansk författare som gjorde Hellboy. Ja, det var mer tidigt. Vi kan gå på en tangent där om att vi höll på med en cartoonserie nästan innan, som heter mer cel shaded och så. Okej, en helt annan, ett helt annat stuk då liksom. Men jag tänkte vi ska fokusera ganska mycket på Source of Madness idag och hur det har funkat när jag släppt på Early Access och sådär. Men om vi tar bara kort, vem är du och hur hamnade du i spelbranschen? Jag började nu min spelresa när jag var typ 14 år gammal. Och jag och en kompis hittade en konstig editor som man skulle göra MMOs på. Och såklart så lyckades man göra MMOs som 14-åring, eller inte. Men det är bara en dag på. Men annars är det nog ändå att jag tyckte Blizzard-spelen och WoW var alltid när man växte upp var väldigt grymt. Och då kände jag att det gjorde ändå mycket för min uppväxt. Liksom jag blev uppväxt lite grann av mitt WoW-guild. Så internet-uppfustra nästan på sätt och vis. Så jag kände lite så att man vill ge tillbaka någonting till de som skapade spel till den som ung. Och då har jag väl hamnat på vägen att jag blev technical artist via att gå en utbildning på Blekinges tekniska högskola. Och därifrån så hamnade jag i Finland. För jag sökte allt möjliga jobb som technical artist. Som var också ett väldigt knepigt jobb att få då som juniorperson. För ofta så gick man antingen från programmerare till technical artist. Eller gick man från grafiker eller animerare som lär sig programmering till technical artist. Så det var väldigt häftigt. Och Ubisoft och de flög ut mig dit till Redlings i Finland. Och så fick jag börja hjälpa till att göra Ubisoft-spelet Trials Fusion. Okej, och då gjorde du effekter och så till det, eller vad var det för någonting som du jobbade med? Jag gjorde mest shaders, typ lava, scrollningstexturer och sånt som wobblar runt och fadar. Och så gjorde jag mycket verktyg också för att hitta texturer som är på tok för stora. Så 8000 texturer som kanske inte behöver vara 8000 texturer. Så gjorde jag ett hjälpverktyg för att hitta sånt som är lätt att se över allting. Och typ lite World Machine-renderingsfarm kanske med lite olika datorer som skickade data mellan varandra. Men jag ville göra spel, för jag gjorde mycket game jämt och så när jag gick på BTH. Och det saknade jag väldigt mycket, så därför flyttade jag hem igen från Finland till Sverige. Och startade ett företag med Robin Lind Nilsson, som också är en väldigt bra game jamist. Och vi har duellerat och gjort massa game jams och massa spel sedan dess med Carry Castle som företag. Och det här spelet då, Source of Madness, hur började det projektet? Tekniskt sett så gjorde vi ett litet Ludendary Jam. Jag tror det var 2017, slutet där. Men det var något multiplayer-spel vi gjorde då. Och det var hoppa på massa granar. Och de granarna finns än i spelet, men allt annat är borta. Men då var man en liten gubbe som hoppade runt på granar och så skulle man stäva varandra med små spjut. Och det var ungefär det som var så som är. Eller det var något som vi kallar Ink Brothers då, som vi sen gjorde om 2018 mars. På en helg gjorde jag om det till ett roguelite, väldigt basic roguelite-spel där man sprang ut och dödade tentakler. Och under den veckan sen så gjorde vi klart det så här lite tentakel och hur de attackerade och så. Och åkte till GDC
För då var vi med i The Game Incubator som finns i Göteborg. Och de har ju verkligen hjälpt den att komma runt i världen och träffa folk och försöka pitcha. Vi var på GDC och då pitchade vi till massa och folk tyckte det verkade lite intressant och så. Så då tänkte jag, men det här har vi ändå börjat få lite napp och grejer. Vi tänkte egentligen pitcha ett annat spel som var Dino Incognito, där man var en dinosaurie och typ körde GTA. Typ tänkte jag GTA mixat med Totally Accurate Battle Simulator. Okej. Okay. Fast man är en dinosaurie som är incognito. Det är som dinosauriedräkt, du vet, som folk sprang runt i. Det är en rolig idé, men jag kände också som väldigt ambitiöst. Det låter ambitiöst, ja. Så vi satte på det och sen fortsatte vi utveckla det och så vann vi lite awards på Game Camp Kotka, som är ett EU-finansierad Baltic State Game Jam, vad man ska kalla det. Och vad var spelet i det läget då? I det läget var spelet, min tanke, jag är ju teknik artist och jag tänker, hur gör vi en kort pipeline där vi kan göra jättemycket content på bara två personer och bara en artist, som är jag då. Och då tänker jag att jag ritar detta i min skissbok, då kan jag rita det på tåg och buss och så. Så jag tänker, vi skannar in alla de här grejerna och så tar vi bara det och klipper ut och riggar upp det i Blender och så. Alltså rakt från ritboken. För just då var Social Manage ett lite mer Lovecraftian ink and paper looking spel. Så det var bara bläckpenna. Och det tog ett tag innan vi kom till den stilen vi har nu. Och emellan där gick vi också till en stil som var mer som Mike Magnolias, lite så här platt, cel-shaded, färggrann, men ändå så här gotisk stil. Och vad tror du var som gjorde, för då började ni få lite framgångar ändå. Du nämnde att ni vann det här game jammet. Ja, precis. Ja, det var typ en av våra största första vinster. Vi såg plakat och grejer och åkte till Serbien av alla ställen på det. Det var jättekonstigt. Vi åkte till en serbisk spelmässa. För, vad är det? Det är det Indie Worlds de heter nu. Indiegala kanske det är. Det var någon av dem. Ja, jag vet inte. Ja. Vi åkte dit i alla fall med hjälp av den kotka och de lite pengar vi fick där. Och så betalade vi också musiken för de pengarna vi vann. Vi vann ändå 50 000. Vi vann första pris där. Vi satt egentligen mest och utvecklade ett magisystem när vi satt där, som var typ som Noitas magisystem. Och vad tror du det var som gjorde att ni vann då? Liksom? Vad var det som fanns i spelet? Jag tror att vi var ganska rutinerade gamejammers och så. Att vi bara kunde göra polish och kunna göra klart. Och så hade vi lite halvfärdiga grejer vi satt med också, som vi redan kunde göra klart då. Så jag tror det är så bra ut. Men vi hade inte riktigt förväntat oss att vinna heller. Så det var mest bara en kul grej att åka iväg på en resa ut till en ö mitt i ingenstans i Finland. Det var lite häftigt tyckte vi, game jamma där. Men det var där ni vann så att ni fick åka till Serbien? Eller var det olika saker? Nu, ja, jo, men det var väl det. Det var det vi vann där. Och så vann vi väl egentligen senare också att vi skulle åka till San Francisco. Men vi höll på att bränna ut oss själva, så vi åkte inte dit tyvärr den gången på GDC igen då. Men vid det här laget, hade ni bestämt er för att nu är det här spelet kommer vi satsa vidare på, det här ska vi göra till ett fullständigt spel liksom? Ja, men det ska jag säga. Vi satsade ganska hårt efter dess. Men vi konsultade också under den tiden till Volvo en massa och gjorde lite hemliga grejer till dem som har med Unity att göra. Okej, okay. Så det var det som liksom gav pengar till brödfödan? Mm. Vi satt där och tog in några miljoner och sånt, eller någon halv miljon på ett år, som vi sen satt och använde för att utveckla ett tag. Tills vi kunde hitta en publisher. Vi försökte rätt mycket pitchande. Men det var nog inte förrän vi ändrade stilen så det blev lite mer. Problemet med förra stilen var att den var svartvit. Och då finns det väldigt svårt. Det är väldigt svårt att få en bra kontrast och poppa på andra sidor. Det kan ju se unikt ut att det är svartvitt. Men det poppar inte så lika bra. Det ser kanske inte lika premium ut om det är svartvitt och ritat. Än om det är färg på. Det är väldigt få spel som är svartvita. Bara sådär. Det finns några stycken, men det är väldigt få som har lyckats med det. Och den feedbacken fick vi ju väldigt hårt på oss när jag pitchade. Och sen till slut så gjorde jag att jag la in en till grej i min pipeline för att få mycket content. Och då tänkte jag gör om alla mina skisser. Jag sätter in dem i en DeepStyle transfer-motor. Och sen så kombinerar jag med de bilderna jag vill ha. Eller som liksom texturer. Jag har tagit bilder hemifrån liksom på mina föräldrars sommarstuga och sånt. Typ på jordtuvar och sånt. Och på det sättet kunde jag få den och blända den jordtuven med min skiss på en jordtuv eller någon miljögrej eller en bergbit. Och så blev det en ganska häftig tuva som bara liksom var ganska organisk. Den ser ut att vara ritad av någon Diablo-artist eller sånt, eller halvrenderad. Fast ändå inte, det är så här ett obskyrt. Och det är det som du ser i Source of Man, så mycket
Och när vi kom dit och när jag lyckades få in det i spelet så började vi få väldigt mycket mer napp och folk började tycka att det såg väldigt häftigt ut. För det var ju väldigt unikt och det är ju unikt. Det finns lite RGB-artefakter från AI och sånt ibland på ett ställe, men jag tänker det är en del av skärmen nu. Men bara så jag hänger med här. Vad sa du? Du kallar det för Deep Style Transfer. Det är det som den metoden vi använt av. Jag har extendat den en del. Byggt vidare på lite av de grejerna så du ska gå och använda en pipeline och gjort lite smarta grejer. Men det finns ett antal projekt så här på internet, GitHub-projekt och sånt, som är style transfer, deep style transfer. Det är liksom som en mer avancerad version av Google Deep Dream, som många har sett. Du vet, de här galna hundarna och ögonen som bara poppar ut överallt. Ja, nu vet jag inte. Det finns, om du söker på Google Deep Dream, ja, så kommer du hitta galna grejer. Ja, just det. Det här så detta är en mer finlirsversion av detta, kan man säga. Vår spel ser inte exakt ut så, men det här också kan vara ett häftigt Lovecraftian-spel. Det är bara lite svårt att animera stilla bilder. Men det du menar, det är liksom att man utgår ifrån, man har en bild eller en källa som anger stilen på någonting. Mm-hmm. Och så kan man med hjälp av det här verktyget då, så, och är det med deep learning eller något sånt då som man... Ja, men jag skulle säga att jag använder inte en aktiv sån, utan jag använder, jag tror det är Oxford som har byggt en väldigt stor databas eller något sånt. Det är någon, jag använder något av de färdiga API-erna som finns, inte API-erna, databaserna menar jag. Det är typ någon form av databas i alla fall. Mm. Som har väldigt mycket modelldata på de här, på massa bilder och så. Man kan ju träna specifika grejer och då kan man få ganska häftigt resultat också. Men det här blev väldigt enkelt att bara kombina en style texture och en content texture och sen få resultat på kort tid. Just det. Och då så har jag liksom gjort en pipeline där jag kan sätta igång. Jag kan ha min folder med alla våra skisser och vilka som ska ha vilka texturer. Och sen kan jag också experimentera med det. Så jag kan ha lite olika texturer som har tagit, alltså bilder. Och så kan jag tänka, jag vill ha något av de här. Kan det här bli bra? Ibland blir det helt fiasko också. Men jag kan bara låta det köra över natten, över en hel helg. För det tar tid att generera de här. Men det är inte jag som behöver sitta och göra det. Så det är det som är väldigt trevligt. Och det blir väldigt många så här som happy accidents. Liksom. Just det. Happy little trees. Så när du pratar om den här grästuvan från dina föräldrars sommarställe, så var det var texturen och sen så var det som var stilen? Ja, det var bilden på den. Jag gjorde lite grejer så att den kan... Det finns lite tricks jag gjorde som gör att den kan lära sig. Den AI kan lära sig lite bättre på vad som är viktigt i bilden. Där jag gjorde lite mirroring-grejer på ett ställe och flippar lite grejer och sånt. Som jag tycker brukar ge mer bättre förståelse för AI. Så det är nästan som man får prata med AI eller lära sig förstå vad AI, vad den får in för input så att den blir bättre på att skapa om det som ett mer enhetligt material, kan man säga. Det är ju som ett material, de här deep style-grejerna. Ja, men fascinerande. Som du själv säger, du sätter på det över helgen och så vet du inte exakt vad det är du kommer få ut på andra sidan. Liksom, utan det... Jag har nog ett hum, men det är inte alltid exakt. Ibland blir det väldigt dåligt, ibland blir det sjukt häftigt som man inte har sett innan. Det är också det som är kul med att göra processuella grejer och roliga spel är att... Och när vi gör de här processuella monsterna är att man vet inte alltid vad man får. Och ibland blir det riktigt, riktigt häftigt. Och jag vill ju bli överraskad av våra skapelser. Så det är därför, det är en stor anledning till varför man vill göra på detta sättet. Tänker jag, att man blir överraskad av sina egna skapelser. Kul. Och vad är det mer för grejer som du har haft som indata till detta då? En grästuva till exempel. Kan du berätta om några fler saker? Ja, det är ju inte så fint, men man har ju klippt upp lite lik. Alltså inte människolik, men typ djurlik och så här att om man ska få se väldigt groteskt och det ska vara Lovecraftian-spel. Och sen finns det typ ögon, lite bilder på lite fiskmarknadsgrejer och sånt. Typ lite tentakler från en fiskmarknad. Ja, jäklar alltså. Såna grejer. Men även bara gräs. Så typ när man är på väg hem från jobbet så finns det en byggarbetsplats. Så kan man ta en bild på en del av en jordhög och sånt. Och sen göra om den lite grann så att det blir lite bättre resultat på den i AI-materialet, kan man kalla det. Ja, men fascinerande. Och det är ju en del, men även det här då med att ni procedurellt genererar monster. Kan du beskriva hur det fungerar? Ja, de procedurella monsterna är i princip att vi har byggsatser. Det är som en buffé. Man får ta ett dilemma och ett armar. Vi har ett antal så här 20-30 armar och ben. Och sen har vi lite kroppar, typ gröver typ kroppar som zygosa grejer och sånt. Men alla de har ett så här att de bara, vi har ett algoritm som sätter ihop dem helt enkelt. Och så ger vi dem till vapen så baserat på kriterium. Och vissa ska vara stora, vissa ska vara små och vissa ska vara långa. De får också olika material.
Det är också en väldigt stark styrka med det här Deep Style Transfer, att vi har gjort att vi kan ha Poison Skin och Fire Skin, och det var egentligen samma skiss från början med att vi använt olika på de här Deep Style Transfer texturerna för att göra om det till en helt annan textur. Vi tänkte i alla fall från början att vi skulle ha typ en sextillion eller något sånt, olika monster. Sextillion? Ja, ungefär. Jag vet inte ens hur många nollor det är i den. Ja, ja, men det är så löjligt, men det är också så här. Men sen är också resultatet just nu har varit lite grann också att det är som, det är en blob, det är en blob. Det är väldigt lätt, liksom när man tar random på sådana grejer, så kan det väldigt lätt bli, okej, det finns många varianter, men vilka varianter är bra? Och det är någonting vi kommer jobba också med på, att vi kommer ta ut och göra ett bättre algoritmer som gör att de ser ännu mer unika ut från varandra. Och det här sättet är unikt. Ni minskar mängden möjliga permutationer liksom, men försöker få dem att bli mer unika och bättre då liksom. Ja, vi försöker gå lite mer tillbaka åt det här hållet att man kan customisa, alltså, eller artist authora liksom, att man kan ta bort lite randomnessen till att ha typ, man gör kanske en templates, olika templates hur lemma kan sitta på en sån, men så har man viss antal lemma och viss avstånd där lemmarna kan spana och sånt, såna grejer. Och så kan man få det ganska bra generellt sett hela tiden. Men det är någonting vi får nog jobba på hela accessen, tror jag. Men jag vill bara återgå till den häftiga grejen där som vi har sökt ha som en buzzword-grej innan i alla fall. Och det är ju machine learning. Och det är ML Agents som är Unitys verktyg, kan man kalla det. De har ju suttit och gjort en egen så här barracuda och så, som är deras egna lilla, man skulle kunna kalla det sin egna API för machine learning-kod. Som gör att man kan köra den här machine learning-koden, i teorin i alla fall. Eller man kan exekvera resultatet på alla plattformar som finns som Unity stödjer. Som Xbox, Sony och datorn. Och där har vi tränat våra monster på ett generiskt sätt att kunna ta åt sig alla de här, i teorin, sextillion olika varianter av kroppar och styra dem. För det här är muskler, så vi har fysikmuskler på de här lemmarna. Och de ska på något sätt röra sig tillsammans, koordinerat, och gå mot dig och försöka attackera spelaren. Attackeringen kör vi med ett eget annat system, för det var väldigt svårt att få det också med AI. Men vi har i princip gå AI i det som får den röra sig och så. Och det kan ju vara då om det är en blob med fem armar eller en med en lång tentakel, så kan det bli, de kan röra sig ganska olika liksom. Ja. Och det är inte, ni har inte själva angett hur det ska gå till, utan det är den här algoritmen då som tränar fram hur det funkar. Ja, men vi har också lagt in lite fallback-system, för att vi insåg också att om vi har någon combo som inte funkar tillräckligt bra, då måste vi ha ett fallback-system som kan göra att det kommer bete sig ungefär som, alltså så att det inte blir för lätt någon gång bara, så att det blir superlätt att det är något invalid monster. För det kan ju hända. Eller det vill sällan det här, men det kan hända. Så vi har lite checkar och sånt som kollar upp, är det här monster sig tillräckligt snabbt? Gör det de här grejerna? Kommer det kunna nå sin position? Och annars så hjälper vi dem en liten knuff på traven ibland. Just det. Men det är sanningen av att ta liksom procedurella grejer, men ändå gör att det faktiskt funkar majoriteten av tiden. Men rent konkret då, så som det går till är att ni, det man kallar för träning då, det är någonting som ni gör på förhand. Mm-hmm. Men inte liksom för alla de här 6 miljoner möjliga gubbarna det kan bli, utan ni gör det på en delmängd av monster, antar jag, som sen skapar en generisk modell som ni kan använda när man spelar. Så om ni genererar ett nytt monster så kan den liksom utifrån den här modellen räkna ut hur den ska röra sig. Ja, det är också en ganska dum grej vi försökte göra, att vi försökte göra en generisk AI för att kunna gå med alla lemmar. Alltså det här machine learning är egentligen mycket smartare för att lära en lem att gå på ett väldigt optimalt sätt. Men om du har väldigt många olika lemmar och väldigt många olika konfigurationer och kroppar, så blir det fruktansvärt svårt. Robin är den som har suttit mest med AI. Men vi har ändå brainstormat fram och tänkt liksom, hur ska reward-systemet för den här AI-loopen funka och så. För det är belöningar och punishment och så, för om ni gör rätt eller inte. Och det har ju inte varit helt lätt alltid. Speciellt eftersom vi vill ha, jag vill tänka, vi har en AI som kan göra allt, som kan lära sig gå med alla lemmar. Och det går ju typ, men det är också väldigt svårt. Och AI är generellt sett oftast inte till för att vara generella. Det är väldigt svårt att göra en generell AI. Det är väldigt lätt om man gör ett specifikt uppdrag till den, eller en specifik kropp, om det är mycket sens. Och i det fallet att ni har en specifik kropp och de algoritmerna ni använder, då kan ni i princip se hur den lär sig. Alltså ni kan simulera att ni ser ett monster som rör sig på skärmen, och också ger ni, som du sa, rewards då, beroende på vad den
den rör sig lite semislumpmässigt fram och så börjar den göra mer av den typen av rörelser som uppfyller de kriterierna som ni har satt upp liksom. Ja, det finns väldigt många sätt man kan göra där. Man kan hjälpa den i början och man kan ha förinspelad data i början så för att det kan ju ta, ibland kan man ha rätt belöningar och sånt, men att den kan inte bara komma igång. Liksom den bara sitter där och fladdrar hela tiden. De är också väldigt bra på att hitta buggar i fysiksystemet. Så att om man inte punishar den för att bryta sina lemmar och sånt, så kommer den göra det för att skapa högre hastighet och sådana grejer. Och den kommer att explodera iväg. Och det gör det med meningen för att bara, jag ska isolera min lem här, och så skjuter den iväg. Så var det väldigt tidigt. Men jag vet inte, när jag bara hade en tentakel som bara kunde hoppa runt av sig själv och sånt. Och bara en liksom liten lem kunde hoppa runt själv och bara ta sig fram. Som en liten larv. Atletisk larv. Ja, men om vi tänker oss en atletisk larv, vad är det för belöningen ni har då? Alltså förenklat liksom, så att lyssnaren kan få sig en bild av hur det här funkar liksom. Oh, det var ett tag sedan. Men till exempel, bara hålla hastigheten. När det inte är en larv så kanske också man har en kropp och ben, så kan man ge reward för att kroppsbiten ska hålla sig en bit över markytan. Så att det inte bara, man kan ju ha att den får kräla också, då kan man ju göra ett annat belöningssystem. Så vi funderar på om vi ska träna lite andra alternativ och sånt senare i framtiden, som är att de inte är mer platta över marken eller att de inte är högre från marken. Men just nu så ska monstren ha väldigt bra hållning, är det du säger? Det är väl det. Och det är också väldigt mycket fysikkod vi har fått lägga in där. Vi har gjort typ grejer som är Unitys fysiksystem är inte alltid så stabilt, så vi har fått lägga in mycket särintikollar bara på hur det rör sig, så implementerat lite egna muskler i AI-logiken eller i fysiksmotorn och så, för att det ska bli bra. Men mycket förhållande uppe och kunna gå framåt och att det ska se vettigt ut. Då inser man också hur mycket man förenklar det är att gå. Och hur mycket komplexa grejer det är att gå med en lem. Och hur muskler funkar och så. För att en joint, en hinge joint är ju inte riktigt en muskel egentligen. Även vi använder dem som det är lite grann i spelvärlden. Ja. För det är egentligen senor som drar och så. Ja, just det. Men ni använder en hinge joint i det här systemet eller? Ja, det gör vi. Men vi stabiliserar dem väldigt mycket med egen kod och så. För att en sak som heter hemsk i fysik på spel, det är joint chains. Om du har väldigt många joint chains, då blir saker ostabila. Och det går ju i princip inte att ha nätverk heller med det. Eller det går, men det är väldigt svårt. Och våra monster har ju, de har ju hundratals rigid bodies. Och det är lite, det är ändå fascinerande att vi fick det så stabilt som vi fick det. Ja, spännande. Men vad har det blivit för olika typer av rörelser? Om vi tar ytterligheterna, har systemet liksom tagit fram helt olika sätt att ta sig framåt på? Kan du ge två exempel? Ja, vi har ju tränat bipeds och så. Och tydligen så tyckte de var väldigt bra idé att gå på knän och svinga armarna framåt. Så de gick bara på knä hela tiden för de tyckte det var mer stabilt. En biped, det är alltså? En tvåbent. Okej. Okay. Mm. Alltså människa ungefär. Ja. Vi får se när vi återgår till det. Just det, var bipeds inte så bra i spelet. Så man ser inte att de är en biped, nästan. Men, men våra quadpeds och sånt går ganska bra så, tycker jag. Just det. Och det är fyrbenta då? Mm. Originalidén med detta var ju nästan att man skulle kunna ha, om vi har tacklemmar som är laserstrålar som skjuter ut shockwaves liksom. Så det var coolt om de kunde lära sig, om AI kunde lära sig styra med dem och flyga så med dem liksom. Och skjuta sig mot dig. Ja, som att man liksom av rekylen sådär eller? Att de, ja, exakt. Ja. Men det har vi inte implementerat, för det var lite knepigt. Och det var ett såhär, vi vill göra spel och så gör de här triljonerna av monster och så. Men vi vill se om vi kan återuppleva det sen. Har det varit några monster som liksom rullar fram? Ja, våra första monster var i princip tentakelhjul kan man säga. Att de hade massa tentakler och sen så snurrade de sig fram mot den väldigt snabbt. Och de funkade hur bra som helst. Och sen insåg vi att det var mycket svårare att få dem att funka bra med kroppar och quadped och biped och så. Men det är ändå gott typ. Men väldigt många tentakler var väldigt bra på att bara kasta sig fram. Som att de hjulade fast med åtta ben. Så det var lite coolt. Ja, galet alltså. Men som sagt, det här spelet har ju nu kommit in i Early Access. Hur kommer det sig att ni valde att släppa där? Hur gick det till? Jag skulle säga att det är för att det är ganska bra att släppa en roguelite i Early Access. I alla fall man vill skapa en bra roguelite, tror jag. Visst, det finns bra roguelites också som har släppts utan det. Men jag tror det finns en charm att inse vad som är bra och dåligt med en spel. Och kunna, eller jag är väldigt så här konstruktiv av mig. Jag vill ha feedback.
Och det är väldigt bra att få feedback och väldigt många som gillar en spel men ändå vill ha någonting annat. Eller folk som refundar. Det är väldigt bra att se vad de har att säga till dem om spel. På gott och ont. Just det. Hur länge har det varit ute nu? Vi släppte 22 september. Det blir faktiskt exakt 2 veckor idag. Ja. Vi släppte klockan 6 för 2 veckor sedan. Just det. Och hur har det känts nu då? Hur har de här 2 veckorna varit? Det känns bra. Det är läskigt också. Men man vet aldrig som är tillräckligt. Speciellt när det är en access. Om man har en publisher och så. Men de har varit nöjda. Så då är vi nöjda. Och vi har fått väldigt bra respons ändå. Vi är ändå very positive för en early access som är roguelite. Och då har vi också fått ganska bra från kineserna och sånt också. De kan vara lite hårdare har jag hört på sina reviews i början. Speciellt med roguelites. Men det har gått bra. Det har gått bra tycker jag. Så nu har vi väldigt bra community och väldigt mycket bra feedback. Och jobba på det som folk inte har gillat. Och även de negativa reviewerna har i princip varit... De håller vår review hostage tills vi fixar de här grejerna. Så det är, så här, det är ganska pussigt ändå för många av de här reviewsen. Även om de är negativa. Alltså en negativ review som är positiv ändå. Ja, just det. Och jag antar att alltså, du har väl, eller ni har väl haft liksom grejer som ni har vetat om att ni själva skulle vilja fixa. I och med att det fortfarande är i det här skicket. Men har det stämt överens med vad användarna verkar tycka är de liksom viktigaste grejerna och åtgärder? Jag skulle nog säga att vi blev lite, inte förvånade, men lite så här, vi insåg inte hur mycket folk hade velat ha mer komplext gameplay, alltså mer läsigt och mer komplext gameplay mot monsterna. Det var någonting vi inte riktigt hade tänkt på. Vi tänkte mer så att det är en hack and slash och att folk skulle vara nöjda med det, men folk förväntade sig lite mer metroidvania, väldigt detaljerade attacker och så, trots att vi har så här procedurella monster som är fysikbaserade. Men det har pushat oss ganska hårt nu, eller på ett positivt sätt, att vi har suttit liksom i den här veckan och verkligen refakturerat om hela vårt attacksystem. Så att vi räknar ut liksom vad är maximal vinkel som den här lämmen kan slå liksom innan vi börjar attackera och så. Och vad vi har optimala stället för den att slå på. Och sen har vi lagt in liksom ett kombosystem på det som att den ska attackera. Den här attacken har bättre längd än den attacken och den minerar lite mer damage. Och sen så har vi lagt upp så att det blir som en kombosystem att den attackerar först med ena attacken och sen med andra direkt efter och så. Att det blir lite mer systematiskt än vad det var innan. För innan var det med att den attackerar med de attackerna som var... Som kunde nå dig i princip och vara vettiga. Med lite svårighetsbalansering ska det också på sig. Men det känns väldigt klurigt det här med att ni har producerat genererade monster. Men som spelare så vill man ju gärna kunna se liksom vad är det för attack som jag kan förvänta mig. Så att man kan veta hur man ska vika undan och sådär. Har ni löst det på något sätt? Ja, men jag skulle ändå säga att vi har löst det ganska bra. Och det är att vi har gjort... Dels så har vi alla attacker... är förgjorda, så att det är mest att de kombinas ihop till en stor monströs skapelse, men de har ju samma attacker, och där har vi också jobbat väldigt mycket på att göra att vi kommunicerar vilken attack det är, så att man kan se ah, den här den färgen är den typen av charge up, då kommer den här attacken komma där, och sen också när vi implementerar kombosystemet så vet vi också att ah, nu kommer den attacken, då vet jag att den här kommer komma sen. Och en andra grej är att vi har skapat en form av packs och blueprints för våra monster, så vi skapar ett blueprints. Och då kan vi garantera att den här banan kommer ha en diversifiering på kanske 6-8 monster just i den här biome-leveln. Och det gör att de kommer möta packs av samma monster. Och de monsterna kommer återkomma under den runnen. Så vi randomiserar bara när vi kommer till en ny level eller när du har dött och spelar nästa gång. Men under en run så är all monsterna inte så diversifierade mot varandra. För att du ska kunna hinna lära dig varje run att möta de nya monsterna. Just det. Men kul det här med att ni har liksom, ni har släppt på early access, ni har fått feedback och ni är redan, det har liksom gett en injektion till er att ni har spunnit igång med kreativiteten och sådär för att svara på de grejerna liksom. Vad är liksom nästa steg då? Det är att bygga tillit till communityn känner jag. Att vi har levererat 2 patches tror jag. Ja, för det är 2 veckor och launchen i sig själv. Och nu ska vi lansera nästa patch på måndag som är The Reckoning. Och där ska vi uppdatera alla de här kombo-grejerna och det och melee-grejerna. Det kommer bli intressant. Och sen har vi en roadmap också där vi har väldigt så här färdiga levelar och grejer som vi kommer släppa. Så vi kommer i princip bara jobba på mer features till spelet och mer intressanta grejer. Det som vi som får nappa upp från folk och lite andra idéer vi tror kommer vara helt amazing. Och sen kommer vi bara leverera det för vi har alla stories kvar. Eller... Vi har alla stories färdiga, så vi behöver bara släppa dem. Och vi har hållit tillbaka rätt mycket content från spelet nu bara för att kunna... Så att folk inte får hela upplevelsen när
game design loopen inte är så tight som den kanske borde vara på alla steg. Så vi släpper mer content senare, nya levelar och så, ganska stora sådana. Allt eftersom med våra stora updates, och så ska vi också försöka innovera på grejer och lyssna på player feedbacken och släppa väldigt bra grejer till de patcherna också. Vi gör att vi som ett litet team kan, vi bara släpper det som är det stora contenten samt som vi jobbar på andra grejer i den patchen. Men det låter ändå snabbt jobbat att ha hunnit ut med två patches på, om ni släppte för 2 veckor sedan. Mm. Tanken var ju att vi skulle ha en vecka mellanrum, alltså vara klara med en patch en vecka innan vi släpper patchen. Det är ju planen egentligen. Men så har det inte varit riktigt. För man bara, vi stoppar in lite till. Vi är ganska bra på att hålla sig i skinnet. Men vi försöker ändå hålla så att man verkligen speltestar och håller feature stop till den patchen och så. Men det är svårt ändå att hålla sig. Men det har gått väldigt bra än så länge, tycker jag. Hur har det varit då rent sådär, alltså innan man släpper, det blir ju ofta så att det bygger upp att man får jobba mycket och sådär för att nå i mål. Men nu är det ju samtidigt att det här liksom fortsätter. Hur är det? Jobbar ni mer nu eller mindre nu eller lika mycket, eller hur ser det ut? Jag skulle säga att vi är ganska bra på att inte jobba ihjäl oss nu för tiden. Och vi jobbar som vanliga jobbdagar. Vi jobbar kanske en timme mer eller en halvtimme mer. Så, men vi räknar in lunchen i våra jobbdagar. Så vi jobbar ju 9 timmar i princip. Men då har vi lunch också med inräknat i det. Och det gör vi fortfarande. Men jag skulle säga att vi har fått mycket mer energi nu av att få feedbacken från dem. Jag tycker att folk kan inte gilla att få feedback om sitt spel och att det är dåligt och bra. Så, men jag får väldigt mycket energi av att jag vill fixa grejerna och göra ännu bättre grejer åt folk. Och jag känner att innan hade vi feedback från publishern. Men man satt där liksom och chattade i 1,5 år med att göra spelet. Och sen blir man väldigt trött. Man blir väldigt trött på att lyssna på vissa människor väldigt mycket. Men sen släpper ju det lite grann liksom när man får massans feedback. Och då känner man att det här är den jag ska lyssna på. Och då känns det mer som att det är mycket lättare än att lyssna på liksom 2 personer på publishing-teamet och säger, ja, jag tycker det är så här. Det ska vara så här, säger vissa. Men så hör man, när man väl hör det från jättemånga reviews och väldigt många folk på din Discord, så blir det mer peppande på något sätt, känner jag. Man känner att det här stämmer liksom på något sätt. Inom en rimlig nivå då, menar jag. Man ska inte lyssna för mycket, men det känns ändå bra att folk upplever samma grejer. Ja, precis. Det är de här mönstren som är viktiga när det är liksom från många håll så kommer samma typ av åsikt liksom. Har ni kollat mycket på så här Let's Plays och sånt också av spelet? Ja, det har vi ändå gjort. Det har ändå blivit lite bra streams och så. Någon som heter Lyric och jag vet inte på namn. Men vi har haft en hel stream som då som varit väldigt roliga. Vi hade någon som var, jag kommer inte ihåg om det var Kanada eller Storbritannien. Men det var en som är streamer där som är Big Brothers stjärna. Okay. Och han streamade vårt spel. Och han var väldigt rolig, för han var så här down to earth på så här lite Kobe Friends-serien-aktigt sätt liksom. På så här lite roligt sätt. Men han var väldigt, väldigt rolig att kolla på. Härligt. Har det gett någonting då också, att när faktiskt ser folk som spelar liksom, har det gett någon input till hur ni ska gå vidare liksom? Det är nog mer roligt, ska jag säga. Visst, man lyssnar på det, men en del av mängden då, känner jag. Det är ungefär lika värt för mig som en review, alltså i feedback. Men det är ju en boost att kolla på någon som spelar och har roligt. Och sen är det ju svårt spel också, så ibland kan det kännas så här, att man känner att nu går det inte bra för den personen, ska jag nerfa allting i spelet? Eller, men så spelar någon annan, det här är jättekul, och så spelar någon annan, så det här är för lätt. Så det finns ju väldigt stor range av spelare som vågar på sig spelet, och då blir det ju att de får väldigt olika reaktioner på contenten. Det måste ju också kunna vara så att någon råkar ut för något väldigt knasigt i och med att det är så många. Alltså att ett monster genereras som rör sig på ett jättemärkligt sätt eller något sånt liksom. Ja, fast jag tror vi har fått det ganska stabilt nu ändå. Just rörelserna är inte så extrema längre som de var en gång i tiden. Okay. Men det är mer på det gott sätt att vi har verkligen gjort att vi tvingar monsterna att om de inte cut their slacks up och liksom springer i rätt hastighet så ger vi dem den här boosten ibland. För att det ska bli ett bra gameplay, ja, tyvärr så känner jag att vi... Man måste göra så att det blir bra gameplay. Man kan garantera att det blir en viss typ av combat, känner jag. Det var ju tråkigt om de vinner hela spelet på att de mötte dåliga monster bara i en hel run. Man kan ju säga att vi är ändå bland de första som släpper spel med machine learning AI i sig. Och det är lite fräckt. Och jag tror också att vi är de enda som använder deep style transfer-grejen av det. Förmodligen för att det är ganska knepigt och dumt och svårt ibland, men lite häftigt. Båda de grejerna är unikt för Source of Madness. Så som jag vet. Och då har ändå vi jobbat ganska tajt med Unity ett tag där, att vi har varit med på deras mässor och sånt. Ja, men häftigt.
Finns det någonting up and coming för den som lyssnar gällande Source of Madness som de ska hålla utkik efter eller sådär? Vi kommer ha vår roadmap på vår Steam-forum. Så där kan man se våra updates och grejer som kommer komma. Perfekt. Om man vill följa er, vad gör man det bäst då? Är det på Steam? Steam. Vi har ju ett Carrycastle på Twitter också. Om man bryr sig om andra grejer än spelet. Toppen. Men stort tack Per. Det var väldigt kul att snacka med dig och höra om Source of Madness. Ja, kul att snacka av sig om grejer som man inte fått göra nu under covid så mycket.